Innan vi drar igång detta så skulle jag bara vilja fråga er. Är det så att ni har någonting speciellt ni skulle vilja se oss filma? Alltså tips på video i stallet eller hemma eller någonting som ni vill se som har med oss att göra, så kommentera nedanför. Och så glömmer ni självklart inte att trycka tummen upp, för att gör ni det så hjälper det oss jättemycket. Och ju bättre det går, desto större möjlighet har jag att fortsätta med YouTube. Så att glöm inte tummen upp och prenumerera om du är ny på kanalen, och så kommenterar du vad du skulle vilja se oss göra. Hej, välkomna till en ny video. I denna video ska vi ha en Q&A med olika frågor ni har ställt och så. Jag la ju ut en bild på Instagram och frågade er om det är något speciellt ni skulle vilja veta om mig och Millan och om hästarna. Och sen kom det även någon fråga utöver det. Men jag tänkte idag att vi skulle köra den lilla Q&A, för att det var väldigt länge sedan. Och det är svårt för mig Pontus på sånt här, för att han har så mycket annat, så det blir liksom aldrig att vi har tid samtidigt. Men vi kör en Q&A i alla fall, så ni får svar på era frågor. Det är ju så här att det närmar sig jul och det är mycket annat just nu. Vi har haft väldigt mycket nu på sistone med barndop och födelsedagar och allt möjligt. Ja, och syran sitter hem och håller och myser med sina och suger på den. Ja. Vi har fått rätt så många frågor, så det är inte säkert att vi kan ta med alla. Många har frågat samma saker, så att jag tar lite blandat så här. Men vi kan börja med fråga 1. Hur länge har ni ridit? Några dagar och veckor. Nej, kan inte. Några dagar och veckor. Jag blev satt på ridskola när jag var 6 och blev skrämd för en häst. Så då pausade jag tills jag var 8. Så att jag började rida när jag var 8 år gammal. Fick egen häst när jag var typ 11. Och då hade jag haft sköthästar och lite grejer så här innan. Därefter så hade jag egen häst när jag var 17-18. Och sen så pausade jag ridningen tills jag var kanske 24 eller sånt. Så köpte jag en ny häst igen. Donna. Och sen har jag haft hästen dess. Det var ju en annan innan Donna. Mhm. Den var. Den. Ja, just det. Millan har faktiskt ridit hela sitt liv typ. Ja. Ja, sen hon var 2. Ja. Men det är ju inte så att hon har haft egen häst. Nej. Så du har liksom inte ridit på någon egen häst, utan jag har ridit på Donna. Ja, hon har ridit på Donna. Så att när jag har ridit så har hon lekt under tiden och sen hon får skrita av henne typ. Mm. Eller om jag bara skulle gå en runda så har du fått åka på hästen. Och när jag hade hästen hemma för några år sedan när vi bodde i Agga, då red du alltid till paddocken och så red jag medan du lekte och sen så red hon hem från paddocken igen. Så fick du ändå lite så vara med. Men det är ju inte så lätt att lära sig på Donna, för hon är ju 1,67 hög, så att lite stor häst för Milla när man inte kan rida själv så. Nu stängdes mobilen sig. Fråga 2 då. Och jag ser direkt att jag har gjort, alltså jag har printscreenat frågorna. Men jag kom på att jag kan inte trycka in och se hela. Så jag gissar på att det står: hur gammal var du när du började rida? Och har Pontus ridit någon gång, kan jag tänka mig att det står. Men jag är inte säker. Men jag var ju som sagt 8 kan man räkna. Och Pontus, han har ridit några gånger på Donna faktiskt. Så här, bara: tror du inte jag kan? Eller så han hoppat upp. Så ett par gånger har han ridit på henne. Hur funkar Kalle med de andra hästarna? Han funkar bra, han är vän med dem. Araben vi har i stallet är rätt så hingstig av sig, så att när vi fick dit Kalle så var han väldigt kaxig mot han. Alltså Alessio var kaxig mot Kalle. Först tänkte jag bara, tänk så går det inte ens. Jag vill inte att Kalle ska behöva gå i en egen hage. Men det gick jättebra. Så efter en vecka typ, eller vad det var, så släppte vi ihop dem 5 dagar och sånt. Så gick Kalle i en egen hage och sen nu går det jättebra. Så att de är en helt perfekt flock. Det är liksom uppdelat på så bra sätt. Donna, hon bryr sig inte så mycket om de andra hästarna, så hon står ofta lite så här avsides. Och så är det Vera och Alessio som alltid står tillsammans. Och så Kalle står utanför det, så att Donna och Kalle är rätt så lika. Rätt så självständiga så. Vad är det bästa med Kalle? Det är att han är så snäll och gosig. Och han är bäst. Snäll och gosig och bäst. Det är bra. Han är ju en liten buse. Och det visste vi redan när vi köpte han. Eller jag visste. Milla visste ju inte, för hon visste inte ens att hon skulle få han. Men jag visste att han är en liten buse. Så vi får bara fortsätta lära känna honom. Och du får lära känna han så att hon inte blir rädd liksom. Eller hur? Mm. Det vill ju inte att du ska bli rädd. Men samtidigt kan man inte ge upp heller, för att han studsar lite och blir lite rädd och lite tramsig så här. Utan det är bara att hoppa upp igen. Mm. Det är läskigt, för det är första gången. Ja, det är klart. Det är läskigt i början. Hur känns det, Millan, att ha en egen pony? Det känns jättebra. Tycker du det är kul att åka stället? Vad bra. Vi ska dit imorgon. Hej.
Nästa här då. Hur mår alla och när får vi videon med Pontus viktresa? Vi mår jättebra. Det har varit väldigt mycket nu. Och alltså flytt och barndop och födelsedagar och jul och allting som hamnar samtidigt. Samtidigt som Pontus ska gå ner vikt och då dokumentera allt och bla bla bla. Det har inte kommit så många videos på hans viktnedgång som vi ville. Och fortfarande så kommer den komma. Alltså förhoppningsvis inom någon vecka, så att vi kan sätta oss ner och spela in video med Pontus med före- och efterbilder och så här. Så att den kommer komma så fort som möjligt. Jag vill alltid mycket. Jag vill mycket mer än vad jag hinner med, kan man väl säga. Hur många år är du, Millan? Jag är 8. 8, ja. Du fyller ju precis 8. Ja. Sen är här en fråga till då, hur vi mår. Och vi mår jättebra, det är bara att det har varit väldigt... Det har varit mycket stressigt nu på sistone, så att den här lilla damen vill ju inte sova på nätterna. Eller sova vill hon, men hon ligger liksom halvvaken så här och vänder och vrider och så att man är lite sleden just nu. Och så vädret gör ju inte det bättre i alla fall. Mm. De har vi redan läst. Ja, nu ska vi ta nästa. Mm. Hur högt har ni hoppat? Jag har inte hoppat. Nej, Milan har inte hoppat ännu. Och jag hoppar kanske en meter som högst, lite till. 1,10 kanske. Men det var när jag var yngre, för att jag hoppar inte alls nu, jag är livrädd faktiskt. Jag är jätterädd på att hoppa, jag vet inte varför, men det direkt när det kommer ett litet 30 hinder så får jag hjärtklappning. Så att jag undviker det så mycket jag kan. Men Donna har riktigt fin stam med hopphästar. EM-hästar faktiskt. Eller hennes pappa tror jag det är som har vunnit EM. Och, så att hon kan hoppa. Hon är jätteduktig på det. Det är någon som har skrivit, hon är så duktig och jag följer er YouTube-kanal. Tack så mycket. Det är så många som skriver jättefina saker till oss nu. Det är många som inte riktigt kollar videon kanske och skriver förhastade saker också. Men många skriver jättefina saker, speciellt till Millan. Om hur duktig du är och allt möjligt. Det är jättekul att läsa. Hur länge har ni hållit på med YouTube? PS, sluta aldrig med det ni gör. Tack så mycket. Vi ska inte sluta i första taget i alla fall. För nu har jag fastän hållit på i 3,5 år. Så det är så länge vi har hållit på typ. Och från början var det ju inte tanken på att vi skulle vlogga ens. Det var en massa andra tankar. Men nu, vi hamnade här. Och det blev mer som en familjekanal. Trots att det inte var det vi tänkte för första början. Mm. Vad har ni för sadlar och trends till alla hästarna? Det tänkte jag faktiskt att vi skulle gå igenom i en video någon gång. Så att det tar jag inte upp här. Hur gamla är alla hästar? Jag kan börja med mm. Kalle är 12. Mm. Vet du hur gammal Donna är? Nej. Jag är 13. Ja, Donna är 13. Och jag har haft henne i typ 5,5-6 år och sånt. Sen så Alatio som är i stallet är väl 14 kanske? Ja, typ. Något, jag vet inte, jag är inte säker på han. Och så Vera, Margits häst, är 5. Hon är inte så gammal. Hon är den yngsta i stallet. Ja, det är det. Fast hon är egentligen. Ja. Hon är Fille. Hon bara... Ja. Det är som hon stirrar på. Ja. Okej. Okay. Vill ni ha fler hästar? Jag skulle vilja ha en häst till. Sen. Jag vet inte riktigt vilken. Jag vill ha massa olika egentligen. Men en grövre som Pons kan rida på och kan köra och sånt här. Eller skulle jag vilja ha en med västerninriktning. Eller skulle jag vilja ha en PRE. Och du då? Jag skulle vilja ta, vad heter de som har såna hår som går ner så åt sidorna på hovarna. Hovskägg. Och så, ja, typ så. Och så skägg han ner och så sånt. En tinkalo kanske? Ja, ja. Sånt som Kattis var? Ja, och sånt som Kattis. Kattis var en häst jag hade. Hur länge har ni haft hästar? PS älskar er en kanal. Vad kul. Mm. Jag har som sagt haft... Hela min ungdom och sen så från jag var typ 24 tror jag. Jag köpte min första, eller så här, då köpte jag en travare som heter Denver. Men i längden så blev det lite tråkigt med en travare för jag ville liksom utvecklas mer. Så därför sålde jag honom och köpte Donne. Direkt från Irland. Och jag har haft Kalle sedan jag var 8 år. Ja. Och nu är jag 8 år. Ja. Sen jag fyllde också. Hur många hästar har du haft eller har? Jag har en. Mm. Och jag har en nu. Men jag hade en innan, en tinker. När vi bodde i Agar, som heter Kattis. Och så när vi var yngre så hade jag en, min allra första häst var en travare som heter Verona. Sen köpte jag en arabkorsning som heter Shane. Och efter det köpte jag en arab, renrasig arab, arabisk fullblod, som hette Silver. Vi hade även någon skettis. Vi lånade en skettis ett tag. Min egna skettis hette Jocke som jag hade som sällskap till min travare. Så jag har haft rätt så många ändå. Genom åren, eller många, många, det vet jag inte hur många det är jämfört med andra, men... Men en arabisk fullblod, den står först i min hästlektionbok. Ja, just det. Mm. Då, hon har fått såna böcker av Maggan med hästraser mm. Och där finns även arabisk fullblod längst fram och den är väldigt populär.
Så de blir fina. Men det temperamentet passar inte mig. Jag tror inte det passar dig heller med såna lite mer nervösa och pigga hästar på det sättet. Ska du inte läsa den? Ja. Hur gamla är ni? Jag är 8. Ja, det fick ju frågan till dig innan. Ja. Så Millan är 8, ja. Hur gammal är pappa då? 30. Och jag? 30. Ja. Vi fyllde 30 båda två detta året, så vi börjar bli redigt gamla nu. Nej, pappa heller. Vi skulle ha en 30-årsfest, men jag är varit gravid. Så att vi väntar tills denna lilla tjejen är stor nog att vara borta. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Hon älskar sin nalle. Okej, en fråga till Millan. Ska Millan tävla i framtiden? Hoppning eller dressyr? Jag vet faktiskt inte. Nej, vi får se om du får intresse för tävling. Men vad skulle du så annars vilja? Hoppning, dressyr eller kanske western? Eller Maggan och de tränar i VE, så att jag precis börjar träna VE med dem. Och det kan ju hända att du så följer man på det, kanske. För det tror jag Kalle hade behövt. Denna frågan är ju till mig och Pontus egentligen, om vi planerar fler barn. Vi vet inte. Vi får se. Ibland känns det som att jag vill ha en bebis till, för att jag vill ändå att den här lilla ska växa upp. Och ibland så känner jag bara nej, det är rätt så bra som det är. Så att vi får väl se i framtiden vad som händer. Om ni säljer Kalle, vad för slags häst skulle ni köpa då? Jag skulle inte köpa någonting, för jag vill inte sälja Kalle. Nej, han ska få bo hos oss länge nu. Det blir ju Bellan som får ta över han i framtiden. Nej, okej. Okay. Millan. Och det är ju nästa fråga här också. Ska Millan få en större häst sen när Kalle är för liten? Och det ska hon absolut. Om hon fortfarande har intresse för att rida, så ska hon få en större häst sen. Så då blir det väl en... större, då kan syrran få min häst. Millan kommer säkert bli väldigt lång. Så att det blir ju, kanske hon har Kalle nu så länge hon ska rida B-pony, och sen hoppar hon över till D-pony kanske. Vad är D-pony? Det är som Alazio. Han är rätt busig, för alltså, man får vara rätt försiktig, man får vara så här sakta när man ska klappa honom. Han är inte som han är busig så, han är lite försiktig bara, rädd om sitt huvud. För Kalle kan man göra så. Men det var alla frågorna som vi fick. Så hoppas att ni tyckte det var kul att lyssna på dem. Nu ska vi se här. Nu kom det en Q&A idag. Sen så får vi se när nästa video kommer. Jag måste få till en vlogg, tänkte jag. Och så ska jag få till en ny Millan lär sig rida video. Behöver också. Och en syran video. Ja, men när jag tittar på henne innan så började jag skratta, för hon satte så med händerna i munnen. Så bara, så blev hon så arg i ögonen, för att det ser ut som att hon bara... Hon är en vilding. Ja. Ja. Hon äter hoar och sånt. Ja. Hon äter mitt hår. Och mitt finger. Det är lilla människan. Ja. Blött. Aj. Men hoppas att ni gillade videon. Glöm inte att ni måste trycka tummen upp. Och prenumerera. Ja, så ses vi i nästa video. Ha det gott. Hejdå. Hejdå allihopa. Hejdå.